Jag håller på att presentera våra gäster och vi har Anna-Karin Hammar på länk som är präst i Svenska kyrkan och ordförande för Kairos Palestine Sweden som hon får gärna berätta lite kort om. Och sen har vi Jan Guillou, författare och journalist. Och tack Jan för att du alltid ställer upp. Och vi har ju bara 30 minuter på oss, tyvärr. Så jag kommer att ställa några frågor till er. Och eventuellt hinner vi kanske med en fråga från publiken. Gaza som har förvandlats till ett enormt utomhusfängelse genom en omänsklig blockad som har varit nu i 15 år är skådeplatsen för en långsam utrotningsprocess av en hel befolkning. Ett avskyvärt brott som utförs inför världens ögon, inför våra ögon. Hur skulle det kännas om vi blev ockuperad i Sverige? Inför hela världen och många människors passivitet och världens tystnad. Och världssamfundet har med rätta kritiserat Ryssland och infört sanktioner. Motsvarande kritik av Israel när de bombar, dödar barn, fängslar, diskriminerar, alltså begår allvarliga övergrepp och kränkningar mot palestinier i Västbanken och Gaza lyser med sin frånvaro. Så min fråga till er är Israel en apartheidstat? Jag kan börja svara på den frågan. Precis, Anna-Karin, varsågod. Ja, jag skulle vilja säga att man säger så ofta i vardagligt tal att Israel är en apartheidstat, men det är egentligen inte ett korrekt språkbruk, utan det korrekta folkrättsliga språkbruket är att Israel är en apartheidregim. Israel utövar apartheid och gör sig skyldig, individer som är ansvariga i regering och annat, gör sig skyldiga till att utöva och praktisera apartheid enligt folkrättens olika kriterier, som framförallt är tre huvudkriterier för att man ska anse att det är apartheid som pågår. Och jag tror att alla de tre är uppfyllda när det gäller Västbanken och Gaza och Östra Jerusalem. Men fler och fler folkrättare menar att det också gäller själva Israel. Så att det Betzalem till exempel, den israeliska människorättsorganisationen som ni har haft på bokmässan, de menar ju att det är en apartheidregim från Medelhavet till floden Jordan och hela vägen. Och men jag tycker det är lite viktigt att ha språkbruket apartheidregim och inte apartheidstat, för att apartheidstat liksom kanske inte riktigt erkänner Israels folkrättsliga rättigheter på lika bra sätt som apartheidregim gör. Tack så mycket, Anna-Karin. Och Jan, vad säger du? Ja, efter det där finliret så kan jag inte lägga till så mycket. Okej för regim, vi säger det. Israel är en apartheidregim. Men det väsentliga är att Israel är den enda stat i världen som har internationell tillåtelse att vara en apartheidregim. Det är inte apartheid i sig som är problemet, utan det är Israels särskilda privilegier i världssamfundet som är problemet. Och hur ser Svenska kyrkan på de rapporter som har framkommit, och det är ju flera, om Israel som en apartheidregim? Mm. Det senaste som Svenska kyrkan har varit med och besluta är ju kyrkornas världsråds generalförsamling i Karlsruhe som slutade den 8 september. Och där kräver ju alla kyrkor i världen att kyrkornas världsråd ska undersöka och granska Amnestys rapport, Betzalems senaste rapport och Human Rights Watch-rapport. Och det är tre rapporter om apartheid som har varit uppe också i det svenska kyrkans kyrkomöte förra året. Och det märkte vi ju av i den svenska debatten.
Och det, så att det som kyrkomötet begärde, en majoritet av kyrkomötet begärde, att de ekumeniska organisationerna skulle granska de här apartheidrapporterna. Det har faktiskt gått igenom på Kyrkornas Världsråds generalförsamling. Men det var ju väldigt kontroversiellt, så att och då man praktiserar det som man kallar konsensusmetod. Och det innebär att man kan inte tysta någon och man kan inte heller få övertaget. Så att det blir ju mycket å ena sidan och å andra sidan i den löpande texten. Och då säger man att för en del är det otroligt viktigt att benämna att det är apartheid som praktiseras av Israel över palestinierna. Och att och för en del andra, som till exempel de tyska kyrkorna, är det helt otänkbart att förknippa Israel med apartheid. För man upplever det som en skambeläggning som drabbar de överlevande från förintelsen. Och att det kan bidra till antisemitism. Så att det är deras argument. Så kyrkorna säger liksom, det finns de som säger att apartheid är jätteviktigt. Det finns andra som säger att det är ingenting vi kan tala om. Men beslutet som alla står bakom är att granska de här tre mänskliga rättighetsundersökningarna om apartheid. Mm, tack. Hur ser framtiden ut för Palestina, Gaza? Finns det lösningar, Jan? Ja, det krävs ju en förskjutning i den världspolitiska makten på något sätt. En förändring av ett eller annat slag som man just nu jag inte kan föreställa mig. Men så länge som USA stödjer allting som Israel har för sig och inlägger sitt veto i säkerhetsrådet mot varje form av korrigering av den israeliska politiken, så kan det inte uppstå någon förändring inom det system som råder nu. Så de långsiktiga förändringar som krävs för att normalisera Israel, göra det till en stat bland andra, tror inte jag längre inträffa min livstid. Jag var mycket mer optimistisk när jag var 25 år och palestinaktivist i Stockholm, men den optimismen har slipats ner av de faktiska förhållandena, att Israel får göra vad de vill. Och de har mycket skickligt styrt om all diskussion om Israel till att handla om antisemitism. Precis. Och där skulle jag vilja komma in, Jeanette. Absolut. För att där finns ju en väldigt viktig deklaration som heter Jerusalem Declaration on Antisemitism, som skrivits av 200 experter på antisemitism och holocaust och allt detta. Och många av dem är själva också judar. Och de har skrivit en deklaration som tydligt visar att kritik av staten Israel som apartheidregim eller som ockupant eller så är inte antisemitism och kommer bara att fördärva för Israel framgent och för judar i världen om man inte tillåter kritiken. För att då innebär det ju att judar kommer att drabbas i världen av det Israel gör, om inte man kan göra skillnad mellan judar i allmänhet och det Israel gör specifikt, och som är en regim och som är särskilda personer som är ansvariga enligt folkrätten. Israel, sa du, gör som de vill. Men finns det en öm punkt som vi kan hitta så att det här tar slut någon gång och världen kan agera? Vi pratar alla om internationell rätt idag när det gäller Ukraina. Men vad händer med världens tystnad och passivitet när det gäller Palestina? Statistiskt så har Israel de senaste 20 åren dödat ett palestinskt barn var tredje dag. Hur hittar vi lösningar? Vart är det ömma punkten för att kunna lösa det här och lyfta vad Israel gör? Den ömma punkten för Israel är att man inte kan förändra
det tillstånd man lever i. Alltså är områdena, ska de kallas områdena? Ska de kallas de ockuperade områdena? Är Israel en fungerande ockupationsstat eller inte? För de kan ju inte vara införlivade. För att är de införlivade så uppstår det mycket enklare kravet en man, en röst. Och we can't have that. Det är demokrati, det går ju inte i territorierna. Och att försöka upprätthålla det här icke-tillståndet av varken ockuperad, varken ansluten, annekterad kommer ju inte att gå i all evighet. Så tidsutdräkten, det är Israels ömma punkt tillsammans med det eventuella världsläget där det inte är någon annan överskuggande kris, som exempelvis just nu med kriget Ryssland överfall mot Ukraina. Så vi behöver ledigt utrymme och mera tid. Vilket är ett väldigt trist svar, och särskilt för mig som inte kommer att vara med och se slutet om några decennier. Men mera optimistisk än så kan jag inte vara. Men i all evighet är den nuvarande israeliska hållningen ohållbar. Vad säger jag du? Jag tror ju också att långsiktigt så kommer Israel att förstå att en fredsuppgörelse med palestinierna och en respekterande av deras nationella rättigheter och deras mänskliga rättigheter på olika sätt är helt livsnödvändig också för att Israel ska kunna leva ett bra liv i framtiden. Det är ju liksom en ohållbar situation att hålla en hel befolkning utan möjlighet till sina rättigheter. Och Israel kan ju inte leva med det längre, men jag håller ju med Jan om att de auktoritära regimerna i världen ger inget kortsiktigt hopp till förändring, för att den långsiktiga planeringen och lösningen är inte det som är. Men om inte annat så kommer ju ekonomin så småningom att tvinga människor till en annan hållning som förstår att freden och rättvisan ändå bär mer välstånd än vad krigen gör och konflikterna. Det är väl liksom hoppet att människor ändå ska välja livet. Och den judiska traditionen är ju så otroligt viktig där, med profeterna som säger att fredens träd har rättvisa som rötter. Så det finns ju liksom en potential i det arv som Israel har, som dominerad av judendomen. Och det är ju att hoppas att denna potential kommer att ta sig fram. Och den kan vi se idag i sådana rörelser som Betzelen och andra organisationer på israeliskt område. Som menar ändå att de har 25% av den israeliska befolkningen med sig i att bedöma att apartheid är en korrekt beskrivning av situationen som den är idag. Och ockupation naturligtvis också accepterar majoriteten kanske av den israeliska befolkningen. Så att det är svåra tider, men jag skulle vilja säga att det inte är helt kört. Och för mig som ordförande i Kairos Palestine Sweden så vill jag ju gärna knyta an till de palestinska kristna som har en kontinuitet i det heliga landet från den kyrkans bildande på det som den kristna kyrkan kallar den första pingstdagen. Och i Jerusalem och då arabiska talades bland många andra språk. Och det är ju en viktig förankring som också kyrkorna i världen har till Israel och Palestina på det sättet att kyrkans kontinuitet finns där under 2000 år. Så det gör ju liksom de palestinska kristna till förvaltare av den kristna världsvida kyrkans kollektiva minne. Och det gör dem väldigt viktiga, och därför ibland frågar sig folk varför vi intresserar oss så mycket för Palestina och Israel, och så insinuerar man att det skulle vara antisemitism. Men det är ju vår hemhörighet i det heliga landet. Och det har ju Jan skrivit om, så jag skulle gärna vilja fråga Jan vad han märkte av de palestinska kristna när han skrev om Arn,
eller märkte du bara av de västerländska kristna som kom med korstågen? Eller fick du någon fattig också i de ortodoxa och de andra som liksom faktiskt såg korstågen som lika negativt som muslimerna gjorde? Jag måste göra dig besviken på den punkten, därför att jag koncentrerade de religiösa aspekterna till den form av cistercienser katolicism som Arn representerar, alltså från Bernard av Clairvaux framåt, och sen den liberala islam som Salah ad-Din representerade, och gjorde det till huvudpunkter. Jag är medveten om att det fanns kristna i Jerusalem vid den här tidpunkten, men jag kunde inte komplicera min historia med att dra in ytterligare en aspekt, tyckte jag. Men det tror jag är en viktig motståndshandling idag, att skriva fram de palestinska kristnas kontinuitet i det heliga landet. Och att korstågen drabbade de palestinska kristna lika väl som den drabbade judar och muslimer i Palestina. Och det är en otroligt viktig historia att skriva, att inte läsa historien bara ur förtryckaren och ur imperiets synvinkel, utan att fästa blicken på dem som har kämpat mot imperiet hela sitt liv. Och Mitre Raheb, rektorn i Betlehem för Dar al-Kalima universitetet, han menar ju att Palestinas historia bäst beskrivs som en kamp mot imperier. Det är inte bara israelerna och det är inte bara engelsmännen dessförinnan, och det är inte bara det ottomanska riket dessförinnan, utan det är massor av imperier som har kommit och gått. Och de bibliska skrifterna har liksom kommit till i kampen mot imperiet. Och därför, det är därför som Jesus Kristus så att säga solidariserar sig med alla utsatta och förtryckta. Och det är den historien som de palestinska kristna kan berätta för hela världen, och som är så otroligt viktig, att inte skriva ur maktens perspektiv, utan inte ur imperiets perspektiv, utan ur den förtryckta, kämpande medmänniskans perspektiv, och till och med den förtryckta markens perspektiv. Tack Anna-Karin. Du sa att Israel kommer långsiktigt att förstå. Men vad behöver, alltså hur många fler behöver dö för att Israel ska förstå? Långsiktigt menar du. Vi fokuserar på barnen i Gaza. Vi måste rädda barnen. De har ingen framtid som det ser ut nu. 2020 skulle Gaza inte vara en plats att bo i. Men det bor folk där. Det bor många barn som inte får vård, som dödas. Och det finns knappast mat eller hjälp att ta in. Och så vi från Ship to Gaza kommer att segla igen. Vi kunde inte göra det under pandemin, men vi tycker det är viktigt att bryta tystnaden om inte vi kommer fram. Israel har till och med byggt en järnmur som är flera meter under havet, med sensorer, med kameror, så att Gaza är så utsatt. Men vi gör något, och vi är glada att det finns organisationer och att Svenska kyrkan jobbar med frågan, och Jan är alltid med vår kamp och solidaritet med det palestinska folket. Så frågan är, vad tror ni, eller vad ska vi göra mer? Vad kan ni göra? Vad kommer du att göra med din vassa penna, Jan Guillou? Nu när det är så kritiskt och vi behöver verkligen lyfta frågan nu. Så Jan, varsågod. Ja, det är verkligen en avgörande fråga som jag inte kan besvara. Jag skulle förstås önska en återgång till den diskussionsläge som fanns vid tiden för tillkomsten till Palestina-grupperna.
Det då man diskuterade på en helt annan konkret politisk nivå. Det som du hela tiden försöker göra med å ena sidan så många barn dödas av Israel. Eller som goa pastorn här försöker göra, åberopa Jesus Kristus och den traditionen mot Israel, vilket är en något äventyrlig politik eftersom du omedelbart riskerar att bli kallad för antisemit. Men så här var det i början, att israelerna själva, som dominerades av en socialdemokratisk regim som var med i den socialistiska internationalen tillsammans med det svenska socialdemokratiska partiet till exempel, hade ingen klar strategi från allra första början. Det fanns högerextremistiska dårar, det finns det alltid i Israel, på annat håll också som bekant. Vi ska inte göra oss för breda i Sverige för närvarande på den punkten. Som menade att det fanns skäl att införliva de befriade områdena med Israel för evigt och så vidare. Men det var en minoritetshållning som ansågs lite apart. Så vad vi gjorde i Palestinagrupperna till en början var någonting så enkelt och konkret som att resa till Israel för att fotografera pågående byggnation på de ockuperade områdena. Vi påstod nämligen att Israel håller på att permanenta sin ockupation. Och detta var ett fruktansvärt fräckt påstående som alla etablerade medier och politiska partier i Sverige förnekade. För det var absolut inte så. Israelerna själva förnekade det. Nej, nej, vi har inga planer på att bebygga några områden. Samtidigt som de gjorde det. Mm. Och det är klart att under de första åren så kunde vi publicera de här bilderna på pågående byggnation. Exempelvis en hel stad utanför det ockuperade Hebron i palestinsk front. Inga andra tidningar tog in det, därför att det var ju en verklighet som inte fanns. Det var inte så att Israel höll på att bebygga de ockuperade områdena. Det var inte sant. Det var kommunistpropaganda. Man tjatar inte så mycket om antisemitism nämligen på den här tiden. Och det är klart att när den här diskussionen höll sig till det konkreta politiska planet. Vad är sant? Vad är inte sant? Håller man på att införliva de ockuperade områdena med den framtida staten Stor Israel? Eller inte? Byggs det eller inte? Är de här fotografierna sanna eller inte? Så var det en mycket fruktbar väg att diskutera, såklart, för oss i Palestinagrupperna. Och i motsvarande grad över hela världen då. Besvärande för Israel och Israels advokater och apologeter. Så det dröjde mindre än 10 år skulle jag tro innan all sakdiskussion upphörde från den israeliska sidan. Och man övergick till att bara tala om antisemitism. Och det har ju fortsatt fram till idag när det kommer nya, modernare definitioner av antisemitism, så att till och med kritik mot Israel ska ingå som en av de högsta punkterna på den listan. Och det här, i det här avseendet har Israel varit oerhört framgångsrika. Och delvis beroende på den perplexitet som västvärlden har tagit emot det här. Alltså när man får se Ingvar Carlsson och några toppsocialdemokrater till träda fram i Expressen och intyga att vi är inte antisemiter, då har Israel vunnit. Men jag har lite invändningar mot det. Jag tror inte att Israel vinner långsiktigt på denna strategi, utan att den faktiskt fördärvar också kampen mot antisemitismen. Så jag tycker att allt palestinskt solidaritetsarbete ska hålla sig stadigt på Jerusalem Declaration of Antisemitism. Nu får vi och sen arbeta för att den palestinska kulturen och solidaritetsrörelserna får komma fram. Mm. Tack Anna-Karin och Jan Guillou. Vi får signal här att vi måste sluta tyvärr, men det finns väldigt mycket att prata om. Du får en gåva och den kommer jag ta med mig, Anna-Karin, till dig.
från oss, Ship to Gaza, och stöd oss. Vi kommer att segla nästa år igen. Och du är välkommen, det säger jag alltid, att åka med en liten sträcka, både du och Anna-Karin. Tack så hemskt mycket. Tack för det. Tack.